Jeg er en elefant. En jettestor. Jeg veier 5000 kilo. Ja, de vi får möta är ju då ett syskonpar, Marcus och Millan. Marcus är 7-årsåldern och Millan då 4,5. Och de har ju varit tajtare tidigare, men genom åldern, att han har börjat skolan och sånt, så glider de ju isär lite grann. Men ändå, fast Marcus blev äldre, hur den här längtan att bara få leka och bara fantisera och vara kvar i det fortfarande finns kvar. Och lite grann i den här föreställningen vi lyfter fram, det är att det är okej att vara osams. Man kan vara det. Därför att man kan bli vänner sen igen. Nej, judofon heter det. Man ska spela fortsatt. Nej, det är helt fullt spel. Jag tyckte man skulle ha sagt upp in faktiskt. Lång, lång grön orm. Millan är ju 4,5. Så hon är ju verkligen 4,5. Hon är jättemycket i nuet. Och en sur ena sekunden så kan hon bli glad andra sekunden. Det är liksom... Hon lämnar allting bakom sig. Det är här och nu som gäller för henne. Det är ju en föreställning om vad är på fantasi och vad är på låtsas. Och där allting är möjligt. Den här teatern på riktigt eller på låtsas, det tror jag också. Det är lite svårt för dem att kunna skilja på det. Ibland så frågar de, ja, men kommer ni ut och leker sen efter teaterföreställningen? Det vore bara roligt om det blev mer teater i förskolan. Och självklart även vi som arbetar med förskolan kan ju ta upp ett problem genom teater till exempel. Om vi ska gestalta ett problem som vi har på förskolan. Till exempel hur man är mot varann, respekt eller hur man ska fungera i olika situationer. Kan ju vi göra olika teaterföreställningar för att visa barnen hur man kan göra. De får ju träna sitt berättande också. När det gäller teatern. Att de berättar för oss vad hände. Och de får berätta för föräldrarna sen vad som har hänt. Idag pratar man ju om, när det gäller så här kunskapssverige, att vi ska ha utbildningar och kunskap och sånt. Vilket är otroligt viktigt. Kunskapen är bra. Men ska vi vara längst framme i spjutspets när det gäller i framtiden. Då gäller det att kombinera det med fantasi. Fantasin behöver man för att kunna se hur man kan använda den här kunskapen. Hur man kan koppla samman olika sorters kunskaper. Sånt som man inte, så att säga, logiskt sett från början ser att det hör ihop. Så där är ju fantasin och kreativiteten otroligt viktig. Så kanske börjar det här. Just med de här mindre barnen. Fantasin, kreativiteten som de kan bära med sig.